Det värste vattkort kommer den då. Får jag komma där in? Tack ska jag. Jag var ju också klart och man vet ju att allt kort är alltid stått lite så tjej. Jag är här från Montan för att så kan ta i kajen där och kosen där jag tacklar vi med vuxna och hoppa. Ja. Fisher coming. Det var ser hål det då. Det är ju rätt på att fucka. Ja. Hej hej. Ja, det är vägen där vanskliga salja där. Ja, men alltså, jag ætla mig ikke på vatten, men det var vatten til jeg. Så sprøyde vatten Marianne. Ja, ok. Jeg rønte jeg krekk var med at han fyrir kona, men... Nå, du har stått en tøy igjen, jeg stått en kjekk. Nei, nei, nei. Og hvordan er jeg først var kjemmen der i morgen? Ja, jeg fyrir, ja. Jeg tror vi hadde vært sere godt i kjemmen der, men jeg godt vi støtte, men... Det er at alt er ok, det er aldri er veldig absolutt. Ja. Flott. Thank you.